Välkomna till Hörsnytt. I kvällens sändning, vi presenterar veckans vinnare, Hörs hetaste evenemang, Hörbornas egna bilder och sist men inte minst, en liten överraskning. Ja, ännu en söndagkväll och vi börjar med de bästa utav nyheterna, nämligen att det var nu 4 veckor sedan Hörkanalen la ut sitt första inlägg och vi växer så det knakar. Vi har nu över 2000 följare och det känns hur roligt som helst. Så tack för det! Vi har fått väldigt många frågor vem det är som sköter det här projektet och för att svara kort på detta så är det jag och det är jag Alena och jag gör det ideellt. Jag har ingen ekonomisk stöd från varken de jag intervjuar eller kommunen. Syftet? Jo. Stå på belägg. Jag kan nämligen prata om Hörkanalen hela dagen och jag vet om att du har andra saker du borde göra ikväll. Så jag kommer snabbspola vissa delar här. Jag vill att allt det goda, allt det positiva, allt det fina ska synas med i Hör. För det tror jag nämligen att vi alla kommer att må bättre av. Kanske främst så vill jag att vi ska känna en samhörighet med varandra. Oavsett ålder, ursprung, åsikter. Jag skulle vilja att vi tog oss den tiden, orken och kanske framförallt modet. Och bege oss ut och prata med varandra och gör saker och gör nya saker. För det är där vi växer och det är också då det börjar hända saker, både på insidan och utsidan. Det är min filosofi och oavsett om du håller helt med eller bara delvis med så är du hjärtligt välkommen att fortsätta följa oss här. Så dela gärna och berätta och prata om Hörkanalen. Tack på förhand! Nu tycker jag faktiskt att vi går vidare och presenterar vinnaren från förra veckan. Det var många som ville vinna Emmas mustasch på Lifestyle by Emma. Men det kan ju bara finnas en vinnare. Och denna veckans vinnare det blev ingen mindre än Tina Bernevik. Så stort bra jobbat Tina. Kontakta Emma för att boka din timmes mys. Denna veckan så kan du istället vinna en fika för två på konditori och. Och här kommer Mårten som har konditori och med veckans fråga. Hej, Mårten här på Konditori och. Veckans fråga handlar om vår kära rågsurdeg som vi är väldigt stolta över att mata varje dag. Den är ju äldre än Konditori och, så min fråga är den från 1800-talet, 1900-talet eller 2000-talet? Lycka till! Intressant fråga tycker jag och jag ser fram emot att höra svaret nästa söndag. Om du tror dig veta svaret så skriver du det på en lapp tillsammans med ditt telefonnummer och ditt namn och så lämnar du in det på Konditori och innan torsdag kväll för vi kommer dra en vinnare på fredag morgon. Lycka till! Här kommer veckans evenemang. Vi börjar på måndag förstås på Bibblan klockan 10.15 där det är en litteraturcirkel där det handlar om att läsa och dela tankar kring en text. På tisdag och 2 dagar framåt så öppnar Åkersberg sitt spa för barn från 10 år. I målsmans sällskap förstås och självklart med pannkaksbuffé. På onsdag klockan 18 så är det en föreläsning om solel i Hörby kommunhus. Det är ett samarbete mellan Hörby och Sjöbo kommuner. Och både föreläsning och efterföljande rådgivning är gratis och vänder sig till privatpersoner, företag och föreningar. Klockan 19 så håller Simon Stevens ännu en av sina populära quizar på Gästis. Och denna gången så har han lovat 2 överraskningar. Vi är mycket spända på vad detta kan vara. I inspelande stund så finns det 1 bord kvar att boka, så passa på. Denna kväll så öppnar också gåsamiddagen på Gästis och den håller öppet onsdag, torsdag och fredag. Kombinera gärna med spa eller övernattning för lite extra vardagslyx. På torsdag så är det författarafton på biblioteket. Det blir Ninni Schulman som berättar om sina böcker och sitt författarskap. Samtidigt på Kulturhuset Anders så kommer Inger Palmstierna för att dela med sig av sina favoritväxter och favoritkombinationer.
På fredag så är det alltså Mårtens afton. Det har firats i Sverige sedan 1500-talet, men nu för tiden så förknippas det mest med Skåne. Förutom gästis där du kan äta gåsamiddagen så erbjuder även Elise Farm sin traditionella gåsmiddag i dagarna två. Svartstoppa, gås förstås och sen äppelkaka med vaniljsås till efterrätt. Allt kan bli ditt. Fotnot här är att även Buschoklosters slott har börjat med gåsamiddag i år. Dock så var den fullbokad, men det kan vara värt att komma ihåg till nästa år. På fredag så är det också sagostund på Bibblan där vi samlas i sagorummet och Elisabeth, Birgitta och Inga-Lena berättar sagor, sjunger, ramsar och tramsar. Vill du också kunna dansa vuxendans över Lilla Torg? Idag så bjuder Hörs glada gänget in till dans på Älvkullen. Var tredje är gammeldans och i övrigt så är det foxtrot, slowfox och bugg. Om du vill testa ett litet ovanligare evenemang denna veckan så bjuder Frosta Multisport in dig att se på när en massa lag kör runt deras NBT-slinga i 4 timmar. För det är faktiskt det laget som kör flest runder som vinner. Du behöver dock inte cykla. Du kan stå på uppsamlingsplatsen tillsammans med eldkorgar och eldsjälar och dricka någonting varmt och gott som du har haft med dig. Det finns också grillar om du vill ta med middagen och inhava på plats. Loppet, det går av stapeln mellan 18 och 22 och du är välkommen när som helst under den tiden. Hälsa Frosta Multisport. På lördag mellan 11 och 14 så är det skapande verkstad på mittpunkten och samtidigt så är det mellan 12 och 16 i kyrkans hus i Buschokloster en konst- och hantverksmässa. Denna kommer pågå både lördag och söndag. På söndag så ska vi fira alla våra pappor på fars dag. Det finns två ställen vi har hittat som har fars dagmenyer, nämligen Backagården och Björks Ringsjön. Backagården var fullbokad när vi kollade sist, men Björks Ringsjön hade ett fåtal platser kvar, så hör med dem omedelbums. Innan ni slår er till bord så föreslår vi att ni tar en promenad på de vackra Orupslingorna och njuter av det populära Orupstipset. Start i Orupskapellet på söndag mellan 10 och 12. Du vill kolla alltid informationen med arrangören innan avgång så att allting stämmer. Och så var det ju det här med en överraskning. På tisdag så har du som vill synas i Hörkanalen möjlighet till just detta. Jag kommer befinna mig på konditori och mellan 10 och 12. Du väljer ämnet, vi ställer frågorna. Det kan handla om en sak du är passionerad över, om din familj eller kanske djupa tankar om livet. Du väljer. Det var allt för denna gång. Jag önskar dig en riktigt fin vecka. God afton!